Marco. Look at me. Oh, Johannes, this way. Batte bocca, bello. Ska kunna lyssna, jag har ju följt upptagen. Come on.
Bra, Lia! Och det är en minut av perioden. Det är ingen njutning, jag gillar att njuta lite ute. Känna bollen på sätt. Men den bollen var i mål. Yeah.
Oj. Sådana djupmål igen. Ja, två låter som idag. Och jag är helt god. Jaja. Lerum intresserar återigen till 5-4 genom Jesper Wolfgang Olofsson. Long grabbing.